Hej allihopa, jag tänkte göra en, vad ska man säga, en samlad shoppingvideo med saker som jag har shoppat under, i stort sett under ett års tid. Jag har inte gjort några videos där jag har lagt upp grejer som jag har köpt. Så jag tänkte att jag skulle göra en nu, eller rättare sagt det kommer bli två stycken för det är så mycket grejer att det hinns inte med. Det blir för lång video att se om jag ska göra allihopa nu. Så jag kommer göra en nu och så kommer jag att göra den andra senare. Med grejerna jag köpt åt Charlie, som är min toddler. En jeansklänning. Han har en liten ficka där. Hör du? Sen har vi lite svårt att göra det här. En hand. En stickad tröja med prickar. Och så är det två fickor här nere. En klänning till och så är det små katter på. Sen har vi de här skorna. Fortsätter vi med Riley. Rileys kläder är så stora så jag får göra så här, det går inte att använda en hand. Men först har vi en klänning, den är lite svår att se. Jag skuggar hela också så ser jag. Men det är en kjol, eller det är en klänning, men som har själva kjolen är paljetter i. Sen har vi en baskermössa. Tröja. En kjol. Bara svarta leggings. En frozen nattlinne. En blå klänning. En rosa med rosetter. Jordgubbsklänning. Och en sen det syns. Det är rutig. Rosa-vit rutig. Sen har vi pojkar, storlek 50, vilket i stort sett är Jacob. Alla de här kläderna är köpta tänkte jag säga, men de är fått begagnade från en skänkesida. Så jag har inte betalat någonting för de här kläderna. Här är blå och vit randig. De är också blåa och vita, det är inte svart och vitt som det ser ut att vara. Men, alltså de här kläderna är i jättefint skick. Den här tycker jag så himla mycket om. Det finns till de här kläder här, de som har lapp. Så, ja, det är de som kommer nu. Här har vi ena. Här har vi ena, den som har lapp på sig. Eller där lappen är kvar. Den andra. Det är ett set så de är tillsammans. Har tre, tror det är dinosaurier. Det måste det vara, nästan vara. Ja, jag tror det. Sen har vi ett par byxor till. Fel håll. Här har vi rätt håll. Jag tror att de här kan, eventuellt är för stora. Men det är ju sånt som. Sånt som märks och det kanske passar någon annan någon gång i framtiden. Par röda shorts. Sen har vi tre stycken som jag inte riktigt vet vad jag ska göra med. Om jag ska behålla dem eller inte.
Det är att de är så korta ärmar. Så tygkroppen kommer ju synas. Om man inte har någonting över så... Får se om jag behåller dem eller inte. Annars så, jag har en organisation som jag skänker alla kläder till som jag inte vill ha längre. Och som inte som går att sälja. Och sen har vi sista bodyn. Bara, den är mörk. Mörkblå. Jag tror inte det syns. Nästan svart. Och så har vi den största klädhögen, storlek 68, 62, 68, 68, 74. Nu är det kläder som passar Esme i alla fall. Den tycker jag är så söt. Den här och ett par leggings är de enda som jag köpt nytt själv. De här kläderna, resten har jag köpt begagnat eller fått. Några av de här kläderna, om ni följer mig på andra ställen, min blogg eller Instagram eller någonting, ska se, ja, det är små hjärtan på de här, det syntes faktiskt i kameran. Om ni följer mig någon annanstans så har ni sett några av de här kläderna på Esme redan. Och det är att jag har de andra kläderna jag har till henne, de här. De här är de leggingsen som jag köpte. Nya. De är stickade nästan, känns det som. Här vanliga vita leggings. Några av de här kläderna tycker jag har en liten... Hörru du, nu står du i vägen. Kom här. Ja, jag vet. Du får bli klappad sen. Flera av de här kläderna som jag har till henne. Du står lite i vägen. Hopp ner. Tredje gången gilt. Många av de här kläderna tycker jag har en liten, alltså, äldre känsla på. Inte att de ser gamla ut, men med stilen, till exempel den nallbodyn jag visade nyss. Och sen som den här som jag har här. Jag vet inte, men det känns ungefär som kläder som användes. Inte 100 år tillbaka, utan kanske 10-20 år tillbaka. Men inte den här. Ups. Nu såg ni hur lat jag var. Med sladden. Ja, rakt på alla grejer ska det vara. Så har vi de här. En röd klänning. Det här är också lite den stilen jag menar. Jag hade typ en nästan likadan sån här röd klänning när jag var liten. Och det är 20 år sedan eller något. 21 år sedan. En pyjamas. Och så sista. Och där har vi det allihopa. Alla kläderna som... Inte alla kläder jag köpt, men... Del 1 av alla kläderna jag köpt under det här året. Nästa gång jag gör en sån här, vilket nog kommer bli senare i veckan eller någonting, så kommer det i stort sett bara vara kläder i små storlekar. Det är några i Rileys storlek. Men annars är det 50, 56... 62 och någon 68 tror jag. Så ja,
Tack så mycket för att ni har kollat och jag hoppas att det var något intressant i alla fall.